Nu är vi här igen. Jajamän. Nu ska vi in och hälsa på. Ja, då är vi här igen och vi ska hälsa på grabbarna här inne. Jajamän. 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 Följ med in. Häng med. Vi har ju AGM i våran bil från start, från Detlefs. Och det är ett 95 ampers AGM-batteri. Och det är det här som står här. Visst är det så? Ja. Och nu står vi här med Mattias från Scambat. Bara för att han ska förklara vad det innebär att byta till ett litium. Ett Scambat litium. Och Mattias, vad är skillnaden på ett sånt här AGM-batteri och ett litium? Ja. I stora drag. Ja, i stora drag kan man säga att det här är ett blybatteri som väger 26 kilo. Det här är ett litiumbatteri som väger 11 kilo. Då kan man ju tänka sig att 95 ampertimmar och 100 ampertimmar, det är ungefär samma kapacitet. Men så är det inte. Därför att ur ett litiumbatteri kan vi ta i stort sett all ström. Vi kan ju ta 97-98% av det här. Ur ett blybatteri så kan man ta egentligen 50%. De är byggda och står i spesarna ner till 80%. Men ju djupare laddning du gör i ett AGM-batteri, desto mer förkortar du livslängden. Så att du sliter batteriet mycket, mycket hårdare. Så ett sånt här batteri, det motsvarar i förlängningen två stycken såna här. Och sen var det väl så med livscykler också. Mm. Så även att det varar längre i tid också. Ja, ja, absolut mycket mer. För ett sånt här batteri har en laddcykel, och det brukar man räkna till 50% på blybatterier, 400 laddcykler. Och ju djupare du laddar ur det, då förkortar du laddcyklarna. Då kanske du har 300 eller 250 eller så vidare om du drar ner det djupt. Medan ett sånt här batteri har runt 5000 laddcykler. Sen hade vi en diskussion om lite storlek på batteri och så vidare. Allting handlar egentligen om att det som styr vad du kan ta ur batteriet, det är i första hand inte ampertimmen. Det är hur många ampere BMSen släpper igenom. Mm, det får du gärna utveckla lite grann. Så i detta fallet så är det en 100 ampers BMS. Och då kan man ta 1300 watt ungefär kontinuerligt ur batteriet. Mm. Så att om man har en kaffebryggare då som till exempel drar 1500 watt. Och då är egentligen ett 100 ampertimme med en 100 BMS för litet. Mm. Då måste man upp till nästa storlek och så vidare. Vad är det vanligaste som ni har sett att man sätter i en husbil idag? Nu, det har blivit väldigt standardiserat med 180 ampertimmar. Mm. För då, då klarar man en airfryer, man klarar en hårfön, man klarar lite längre fricamping. Plus att alla nya husbilar nu egentligen drar väldigt mycket ström. Mm. Så vi ser ju i viloläge på många modeller så drar de 7-8 ampere i timmen. Mm. När man har lite belysning tänd och så vidare. Och då har man en väldigt hög förbrukning om man ska frikampa. Det kan man ju givetvis hjälpa då genom att sätta solpanel på taket. Men som idag till exempel, då skiner inte solen. Så att, det är ju det som är lite... Och det är, så här är det ju faktiskt en hel del i Sverige. Så att det är klart att de här... Och att de kan jobba ihop är ju det allra bästa såklart. Ja. Och är det så att man vill byta batterier så som vi har velat och faktiskt också gjort nu, så tog vi ju kontakt med Hobby Fritid i Tenhult där vi har köpt bilen. Och de tillhandahåller ju då de här Scambat-batterierna. Och därav att vi står här just med Mattias från Scambat, för det är ju ingen som kan Scambat-batterier lika bra som Scambat Mattias. Vad är det som gör Scambat? Kan du berätta lite om det? Ja, men absolut. Jag har ju jobbat med batterier i 17 år. Det är ganska länge. För 2016 var det, det är några år sedan, då åkte jag till Scambat i Norge för att lära mig mer om litium. För de var först i Norden med konsumentbatterier. Och det utvecklingen har gått med rasande fart. Och fördelen som jag såg det då, det var att alla BMS-er, alla inställningar och allting är gjorda för nordisk klimat. Och det är ju gjort i Norge. Så alla konfigurationer och allting på batterierna är
inställda för nordisk klimat. Och det är en väldigt stor skillnad. Till exempel om man köper ett standardbatteri på Amazon eller vad det må vara, så är ju det är ett standardbatteri och det kommer fungera, men det är inte optimalt för nordiska förhållanden. Det innebär att det kanske till exempel inte kan släppa igenom krypströmmar. Det innebär att värmemattan som är sitter i batteriet kanske inte startar när den ska och så vidare. Mm. Vi pratade ju lite om ladda batterier i minusgrader. Mm. Du frågade mig att du har hört att man inte ska ladda batterier i minusgrader. Och det stämmer. Litiumbatterier, de mår inte bra av att ladda sig i minusgrader. Men de batterierna som vi har i Sverige och i Europa och så vidare, de är ju inställda också att de har en temperaturgivare. Så att när det är minusgrader så känner de av det och då bryter de laddningen. Du kan ta ut strömmen ur batteriet, inga problem, ner till 30 minusgrader. Men det tar inte emot laddning i minusgrader. Så det är ingenting som förstörs? Eller alltså man behöver vara rädd för att oj, nu kanske det blir minusgrader, nu får jag inte göra detta. Inte i ett kvalitetsbatteri. Nej. Och ett batteri som har alla godkända stämplar och är fordonsgodkänt, de har de här funktionerna. Mm. Absolut. Mm, det känns bra. Ja. Så det fungerar så att vi sätter på laddning på det här, det är minusgrader här. Det tar inte emot laddning, men det känner av att det är minus. Då går laddströmmen in i en värmematta och värmer upp hela batteriet. Mm. Och när batteriet når 0 grader, då säger det klick. Och då startar laddningen. Mm. Så det är den största skillnaden med värmefunktion eller inte. Det är om man kan ladda det i minusgrader eller inte. Okej. Okay. Och vi kan alltså ladda det i minusgrader? Ja, det kan jag. Mm. Det känns bra. Absolut. För vi har tänkt att köra på vinter nu också. Så om folk nu vill byta till litium. Mm. Vad är det vanligaste misstaget man gör om man ska byta från AGM till litium? Nummer ett. Att man tittar mer på pris än på funktion och garantier och livslängd. Det är nummer ett. Nummer två, det är att man inte kollar om bilen man äger klarar av ett litium i systemet. Det innebär, är det en Euro 6-generator? Sitter en originalmonterad DC-DC eller inte? Vi brukar ju säga att det enklaste är bara att stoppa ett litium, vrida på nyckeln och se om det fungerar. Det är nummer ett om man är osäker. Men då behöver man ju tillgång till ett litium, såklart. Men det som vi får mest samtal om här på support, det är ju att det går backström via batteriet. Alltså när jag kör min husbil så laddar batteriet ur. Bonusbatteriet. Okay. Det är det vanligaste. Och det är ju det som vi pratade om förut då, att du behöver ha en DC-DC-laddare som förstärker laddströmmen från generatorn in till bodelsbatteriet. Det kommer jag ihåg att du pratade om i den andra filmen när vi stod vid den väggen där och vi gick igenom alltihopa. Så att, det är bra. Kika på det om det är så att ni inte tittade på den tidigare. Här under sitter alltså våra batterier. Ja. Ja, men nu är vi inne i Berta igen. Hon har varit borta en hel vecka och vi har saknat henne så in i helsike, rent ut sagt. Men vi har ju fått en transplantation gjort här. Fått bort med AGM-batteriet och fått in ett litium. Så nu har vi litium hela vägen. Bara känslan av att veta nu att nu kommer batteriet klarar sig mer än i 2 år då, som vi uppskattar ungefär på AGM-et. Absolut. Ja, men en uppskattad livslängd är normalt sett är över 10 år. Men så som ni använder det så kanske det är 8 då. Ja. Nej, jag tror absolut att 10 år är inga som helst problem på detta. Ja, precis. Ja, men det känns bra detta. Lite extra peace of mind. Och lite mer än per timme också. Nu har det känns som att det har ju... Du får gärna säga det, varsågod. Hur mycket ampere timmar har ni? 828 nu! Vi har aldrig varit närmare 1000. Vi har ju fått en annan uppgradering också gjort i bilen. Och nu är det bara att swipa så har vi temperaturerna. Det är ju någonting vi har saknat. Ja, så att numera har vi Ruvitaggar. Det är väl ett finst bolag, va? Ja, absolut. I kylskåpet här då så ligger en Ruvitagg. De ser ut så här. Väldigt smidiga.
Och den sänder en via Bluetooth sänder den informationen till eran Servo GX. Och eran Servo GX är inbyggd i kranon, så det är därför ni kan se det på skärmen. Jättesmidigt. Så vi har en här och så har vi en i frysen. Sen har vi en IP68-tagg här som ska sitta utomhus. Så den får Ludde eller Anneli själva montera någonstans under bilen. Jajamän. Den är ju vattentät så den klarar ju det. Och då ser ni hela tiden att temperaturskillnaderna utomhus, kylskåpet, frysen, bordelen. Fördelen med de här Ruvitaggarna att de är uppkopplade med Victron, det är ju att i Victrons VRM-portal så kan vi se på distans alla temperaturerna nu i bilen, även då bortsett från allt annat, solladdning och effekt i batterier och så vidare, förbrukning och allting. Så det är en jätteskön grej tycker jag. I och med att vi kan starta värmen i bilen på distans, skulle den stå hemma och vi är på tjänsteresa och det börjar krypa ner mot minusgrader. Det är det bra. Då kan vi övervaka det här på ett smidigt sätt. Sätta igång värmen eller vad vi nu behöver göra. Så det är tummen upp. Vi vill passa på att tacka er för att ni har tittat. Vi vill tacka Mattias och gänget på Scambat för att de har berikat oss med en massa saker egentligen. Alltså vi förstår ju allting mycket bättre nu efter ni har liksom pedagogiskt och metodiskt förklarat allting för oss. Vi vill passa på att tacka Hobby Fritid i Tenhult också för att ha gjort det här möjligt. Så att, ja. Ja, toppen. Underbart. Tills nästa gång, ha det bäst. Och om det nu är dubbelt så mycket och väger 11 kilo. Och det här väger 26, sa du? 52 kilo. Så är det 52 kontra 11 kilo. Ja. Och med tanke på hur mycket batterier vi har i våran bil, så är det några kilo som vi har sparat genom att inte ha AGM istället för litium. Det är en sanningmodifikation för att så mycket batterier som ni, batterikapacitet som ni har i en bil med bly, då hade den ju knappt rullat. Ja. Precis. Nej.